Där tuppluren. Oj, alla börjar vakna nu. Vad är skönt att sova. Ja, kom. Det är någon sån här, det är någon där. Jag undrar vad han gör. Men. Kom. Ja, nu tror hon nog att hon bestämmer. Eftersom att vi inte har rört henne hela natten. Hon har inte gått någonstans. Hon borde inte tro att jag inte kan. För att jag har också gått på karate. Men det är ingen som vet det. Förutom ni nu då. Så ni får inte säga det till någon. För jag tycker det är fjantigt. Varför är det fjantigt för? Det är jättefjantigt om man måste göra så att man ska liksom slås. Eftersom att du är vaken nu så ska vi ta ett bad. Jag behöver inget bad, jag är stor. Varför tar du då tupplurar? För att jag behöver all min energi. Du ska bada, kom nu. Hjälp mig att flytta badkaret. Det är mycket enklare. Släppa massa saker i det. Sådär, det borde räcka. Ner i badet. Ja. Vad jobbigt. Berättade du nyss? Nej, jag gjorde mig